Perotta. Vidröring från Bordisso. Frispark. Och gult kort också. Ja, då stod Rossetti så pass nära. Titta. Ja, tydligen inte tillräckligt nära. Nej, jag gillar inte de där tacklingarna bakifrån. Det är ont. Får de där haserna hela matchen. Framförallt när det handlar om dobbar. Kan kontra Vera mot Maicon. Crespo finns med där uppe. Där finns Soasso också. Ja, en liten knuff i ryggen är det. Om excess. Andra gula. Utjämnat till 10 man. Men det där såg absolut inte ut som någon varning. Det såg ju knappt ut som frispark. Och det är klart att Mexes är förbaskad. Han gör en Materazzi. Titta, det där är ju ingen varning. Va? Nej, absolut inte. Absolut det är knappt frispark. Inte. Nej, nej, nej. Utan det är Crespo som förväntar sig en smäll och hoppar undan. Filmar. Oj, och domaren köper det. Oj. Roberto Rossetti. Titta på Totti och titta på Tottis grej där igen. Den sulan och klacken. Nej, han är överskattad. Aj, aj, aj. Men det finns två byten till att göra. Och den som ligger närmast till hands när Tadej eventuellt lämnar nu är självklart Ljudovic Julik.